Halloj, Benjamin Lente här. Varmt välkomna till min första recension för Movie Scenes Biosommar 2022. Den första filmen jag har sett nu och ska recensera är... Så, Top Gun Maverick är uppföljaren till den första Top Gun-filmen från 1986. Och den första filmen handlar om Pete Maverick Mitchell som är en stridspilot på hangarfartyget USS Enterprise och han har som mål att bli världens bästa stridspilot. Maverick tillsammans med hans navigatör och andra pilot Goose skickas till en flygskola där det sägs att de bästa piloterna i världen utbildas. Nu, 36 år senare, så har uppföljaren kommit och i den här filmen får vi återigen följa Maverick som nu har blivit lärare åt en ny grupp rekryter. Däribland får vi möta Gooses son Bradley, eller som han också kallas, Rooster. Det är nu upp till Tompa Cruise att lära upp det nya gänget och förbereda dem för ett nytt, omöjligt uppdrag. Den första Top Gun-filmen är regisserad av Tony Scott. Och det var även han som skulle regissera den här filmen också från början. Men han gick väldigt tragiskt bort år 2012. Och han har nu ersatts med Joseph Kosinski som även har regisserat filmer såsom Oblivion och Tron Legacy. Och i huvudrollen i den här filmen så ser vi Tom Cruise som kapten Pete Maverick Mitchell, Miles Teller som Bradley Bradshaw, a.k.a. Rooster, Jennifer Connelly som Penny Benjamin och Val Kilmer som Iceman. Jag tycker att alla skådespelare passade väldigt bra i sina roller. Tom Cruise får verkligen till rollen som Maverick återigen, även fast det har gått 36 år sedan han spelade karaktären. Jag tycker även att Miles Teller som Rooster passade väldigt bra i rollen som Goose son. Både utseendemässigt och skådespelarmässigt så passar han extremt bra. Relationen mellan Maverick och Rooster i den här filmen är också det som lyfter upp den emotionella kärnan av filmen. Rooster tror fortfarande att Maverick är orsaken till att Goose dog i den första filmen. Och det är den stora huvudkonflikten kan man säga. Sen har vi också Jennifer Connelly som spelar ett love interest till Maverick i den här filmen. Många gillar inte hennes karaktär men jag tycker faktiskt att det funkar väldigt bra. Sen en liten fin detalj är att hon kommer faktiskt inte bara från ingenstans utan hon är faktiskt omnämnd i den första filmen också. Five air control towers and one admiral's daughter. Penny Benjamin. För att gå in lite på vad jag tyckte om filmen så kan jag säga att jag älskar den faktiskt väldigt mycket. Den första filmen är en av mina absolut favoritfilmer, mest på grund av nostalgi för att jag vuxit upp med att kolla på den som yngre och helt ärligt så överträffar faktiskt uppföljaren den filmen med råge. Den gör verkligen allt rätt när det gäller uppföljare som kommer 36 år senare efter originalet. Tillräckligt mycket callbacks, känslorna på rätt ställe och lagom mycket cheesiness. Vilket alltid är nice. Jag måste bara tillägga också att något av det bästa i filmen är nog den sista halvtimman. Utan att spoila någonting så kan jag säga att jag trodde att trailern hade spoilat för mycket. Men det visade sig att det hade inte ens hintats någonting om i någon av trailersna. Så att om ni inte har sett filmen än, undvik så mycket spoilers ni kan och gå bara och se den direkt. Flygscenerna i filmen var riktigt, riktigt bra gjorda. Och om jag ska ge ett tips för den som inte har sett filmen än, så ett, ta med deodorant och två, ta med näsduken. För ni kommer svettas och ni kommer gråta. Så är det bara. Jag gråter inte. Jag gör inte sånt. Sen vill jag också bara säga att om du har möjligheten att se filmen i IMAX så vill jag rekommendera starkt att du gör det. Jag har sett filmen två gånger på bio nu, en gång i en vanlig biograf och en gång i IMAX. Och det är mycket stor skillnad mellan att se filmen i IMAX och i vanlig biograf. Så om du har chansen, do it. Do it. Mitt betyg till den här filmen är en solklar 5 av 5 faktiskt. Jag vet, det är svårt att tro. Jag kan knappt tro det själv. Men den är faktiskt så bra som de flesta säger. Den har en massa grymma flygscener och lite humor mellan då och då. En helt perfekt popcornfilm helt enkelt. Så att, har du inte sett den, gå och gör det. Det är årets bästa film hittills. Ja, jag sa det där. Det här var alltså min recension på Top Gun Maverick. Hoppas ni tyckte om den och att ni vill komma tillbaka och lyssna på mig igen. Tills dess, ha det gött!